Yes, Robban, några minuter före avfärd, precis som vanligt. Hur har veckan sett ut? Ja, vi har tränat på, full rulle hela tiden. Nött, grunde, defensivt och offensivt. Mycket spel, mycket genombrottsförsök. Och fortsätter med det vi gjorde bra i första halvlek medan planen var spelduglig sist. Och så, andra halvlek, när man tittar på det med lite distans, så måste jag säga att det var oerhört svårt att spela plan. Bollen fastnade hela tiden i gräset, så jag förstår att passningsspelet blev lidande andra halvlek. Jag förstår det bättre faktiskt när jag sett den efter. Truppen då? Truppen. Egentligen alla friska och hela i stort sett. Någon skavank har vi. Men inte nå mera än så. Det fanns de som ville se Boris Sandoval hoppa in i förra matchen. Finns det någon möjlighet att man får se honom idag? Då en ny match. Nya förutsättningar. Spännande. Vi får se hur matchbilden utvecklar sig. Man måste ge en lite tid. Akklimatisera sig till vårat sätt att spela och så vidare. Det är en offensiv spelare. Så vi får se lite grann. Ljungskile. Statistiken talar till Östers fördel. Jag vet att inte du bryr dig, men... Hur kommer dagens matchbild att se ut, tror du? Nej, vi kör vårat race. Så hoppas jag att de får anpassa sig. Missa inte bussen. Tack. Kanske blir bättre.